Vi behöver mer kunskap för att kunna nå de globala hållbarhetsmålen. Formas finansiera forskning om hållbar utveckling. Ska vi kunna lösa frågor som rör miljö, samhällsbyggnad, skogsbruk och jordbruk krävs samhällsvetenskaplig, humanistisk, naturvetenskaplig och teknisk kunskap. Och även ett ökat kunskapsutbyte mellan samhälle och forskning. Formas beredningsgrupper har kompetens att bedöma ansökningar från olika discipliner, även tvärvetenskapliga ansatser.